Gina. Hej, välkommen till Minecraft Let's Play. Det var ett tag sedan, jag var på semester och det blev sommarlov och jag har inte pallat göra video bara och nu kör vi. Och idag har vi med oss som den här lilla Katarina. Katarina från LOL. Lull. Men jag... Ja. Och jag tänkte gå in i lite randomsportalen. Ja, vi gick in på en server som jag kan skriva i pen i skrivningen. Vilken effekt tycker du vi ska börja med? Vilken? Vi börjar väl från höger då? Vi tar grön. Så går jag mot vänster. Vi tar grön, den är fin. Okej, det är Dubcraft City. Mm. Build a town. Nej, det har vi inte alls. Okej, den skiter vi. Okej, vi går vita. Skyblock, nej, fan eller. Men... Spleef! Vad fan är det för något? Spleef. Vi har aldrig gått in på sånt, eller funkar inte? Det är en orange. Ja, jag vet, jag har aldrig gått in på det. Det funkar inte, William. Ja, det gör det inte. Det är farligt. Ja, men det här är ju helt sjukt. Ja, den okej, här... det är röda då. Kreativ, men det är creative. Okej, hejdå. Allvarligt, är det skön? Saber is full. Åkte du också ut? Ska vi köra om den eller? Det står 250 av 350 och sen bara service full. Nej, skit i det, det här gick ju. Nej, det är, vet du, det är självaste kreativ saker. Så åker man ut från när man går in i den. Ja, men vi kör inte Hunger Games. Men det står att den är full. Nej, det är inte full. Kommer du eller? Gick igenom det och inget hände. Ja, nu kommer jag in till kreativen. Vill du vara lite laggig? Kommer jag med? Wow. Ja, vart är du då? Vänta, jag ska bara fixa det här med rustning. Okej, du gick in på kreativen va? Japp. Ja, bra. Oj. Jag står här när man spawnas. Bäck. Jag har stensvärd. Oj, där får du inte. Ja. Ja, det är du snygg. Har du? Kolla på mig. Oj. Oj, ursäkta för den. Jag kan inte skåla på mig själv. Trollolol. Det laggar bara lite här alltså. Verktygstrid. Fan. Vi kan åka, jag åker omkring och gör en liten visrunda rundtur. Knäpp jag. Jag har själv inte sett allt det här så att det här blir första gången för oss. Vadå, vart är du? Båda tänkte jag säga, men det kanske inte är bara två som kollar på den här. Får inte se oss båda. Ser väl alla. Och jag blir skitglad. Om ni bara subbar, för då fortsätter jag med det här. Om ni inte tycker om det jag gör, då behöver ni inte subba alls. Kommentera igen och... Kommentera igen om vi ska köra någon sån här HG-video som ibland vill jag. HG? Ja! FUHG? Nej. Ni ser att det laggar så jävla mycket. Ja, det har blivit lagg på 1.6, men... Nej. Hoppas det blir bättre. Just det, 1.6 släpptes ju för... Var det måndags? Ja, tror jag. Enligt X-Play så var det där. X-Play, ni vet, Sim och Sigge. Okej, vill jag vart gick du? Du åker upp för det här vattnet, va? No. Jo, gjorde jag, men jag kommer tillbaka, tror jag. Om jag ser spån. Yes, sir. Jag ska skriva hugg från en gammal här. Vadå, har du? Nej, det var ingen mot bara till spån. Skriv inte hugg. Okej, vi tar och fixar den då. Wooo! Vill du hur kan du sätta på rustningen? Det går fan inte ens. Du kan inte behöva klicka sådär, du måste gå in i själva inventaret. Det går inte. Gör det ju, om du trycker på E, sen trycker du på den här chest. Ah, där! Jag hittade den nu! Jag såg den sist! Strid. Jag ska Diamond Sword. Wow. Det är väl inget jobb, man kan missa den. Ja. Vad är problemet? To go back to your plot.
float home. Du vet inte vad float är. Float out. Okej, så ska jag skriva float home. Jag vet inte om min gamla kvar. Oj, jävlar. Okej. Float. Float out. Cannot find float. What? Eller float. Ja, men vänta, jag tittar på mig. Vad åker du då? Titta på mig. Jag känner att jag måste testa lite saker. Det går ju inte så jag. Jag kom till ett ställe där det är massor med lediga. Titta på mig. Okej. Om det inte går. Ska det inte gå? Vad har en ledig? Är han vår? Den är min. Hur addar man? Add tror jag. Float add. Float add. Jag tror det håller. Det var länge sedan jag körde kreativ, det var så länge sedan. Så. Ja, nu är jag med. Okej, vi bygger ett hus, jag bygger ett hus. Oj. Jord. Det är lugnt, William. Vi ska tillbaka det. Jag kan boffa. Nej, ska vi bara inte här. Jag är väldigt. Hur gör jag av med skiten? Aj, det kommer en annan kille hit, William. Ah! Skit honom. Oj! Två, tre, fyra, eller? Wow, sprang för långt. Nu flyger vi! Hej Ville! Oj! Flyger jag! Hej William! Ville, du störte! Mamma mia! Jag kommer snart, jag ska gå och kolla på hans. Vem? Fan är det här för något? Jag bygger huset. Ville, kom och kolla! Han har för jävla tågbåda. Den här videon ska bli sjuk. What? Han är med. Vad är det här? Oh, vad jobbigt det var, kolla. Den börjar här. Vad fan? Jag undrar om man kommer in i mitten. Japp. Gör man? Mm. Han lovar. Instagram? Nej. Det var bara Facebook. Nu tar jag mig och bygger lite rörelse. Skrev... Du vet vem skrev socialt frågetecken? Du, MJ? Nej. Vet vem då? Ja? Vad gör du? Jag ska bygga ett hus! Vad ska det vara gjort av? Diamantblock? Nej. Glödsten? Nej. Pumpalykta? Förlåt för det. Jag kommer bara göra så där ett par gånger. Men släng med den här skiten soptunnan. Det är som inte jag. Är det soptunnan? Jag inte. Man kan åka in, vi tar skiten. Men så ramlar jag. Jag älskar när jag kan hacka backen så jävla fort. Oj, skits. Jag måste bara kolla en sak. Hur ser det ut? Det ser okej ut. Jag ska bygga Thailands hus. Okej, skämtar du? Nej, men är du helt skön? Ska du inte berätta för slutet vad vi ska göra imorgon? Imorgon? Ja, imorgon ska vi gå ut och fiska. Och bada. Och bada, enligt Sebbe. Vi är i stugan. Jag kommer inte bada, ja vi. Det kan komma några lags, alltså vi har inte det bästa internet, för vi sitter uppe i... Jag tror faktiskt inte jag laddar upp den förrän jag är hemma.
Nej, men det kan bli några likes på den här videon. Bara för att vi är i min stuga och vi har inte så jättebra internet där. Vänta, vad sa du? Det kan få några... Nej, men det kanske blir några likes och det kan bero på för att vi inte har så jättebra internet här. På grund av att... What? På grund av att vi är uppe i... Ja, Grauten sitter självaste... Hur ska jag säga? Stugan där mina föräldrar sover. Och... vi är uppe i ett slags frigga, måste jag säga. Som är ganska långt ifrån... Frigga. Hopp! Så kan man också säga. Det kan man. Vad ska man inte göra? Det är ju friggan. Vad bygger du på? Ska jag bygga en övrighet? Jag håller på att bygga något jävla muppat hus här. Du ja. Mobba inte, tack. Jag bygger alltså inget slags mobbsak. Alltså. Det här är inget man ska mobba. Det här är ett mästerverk. Eller? Eller inte. Vad fan? Varför bygger du en emerald? Jag vet inte. Trollalol. Ja, men åh, nu har jag sagt det känns som att jag sagt trollalol ett par gånger. Vi ska ha en trollalol-video. Ja, men då, det här är inte trollalol, då får vi trollalolla lite. Jag trollar lite. Inte lite. Alltså, det kommer ta år! Det jag gör är fan bygger hela jävla playsetet. Vad är det? Du är svår. Ingen som hör oss. Förutom på videon, de ändå har inte sett nu. Du kan väl ta bort saker, va? Beep! Subba gärna och sen bestämmer ni vad jag lägger upp. Jag kan försöka... Ja, vi vill att du lägger upp... På topp kommentar vill vi att du lägger upp vad nästa video ska handla om. Så ser vi vilket som får mest likes. Inte för att vi kommer få så mycket likes då, för jag har inga subs. Jag har typ 2 subs eller allvarligt talat. Men... Mobba inte! Vi hoppas på mer efter det här. Noll. Wow! FPS drop. Och vi kan väl lite... Men vad du ska droppa! Vi kan väl lite random just nu. Wow, nu lägger det fast här. Klockan är 5 minuter över 12 på natten. Eller... Jo, man kan säga natten då. Ja. Eller... Nej. Eller det är inte morgon direkt. Nej, men inte natt heller. Och inte direkt gryningen och sånt, inte dag. Gryningen är väl klockan 5 eller något? Nej. Typ på morgonen i alla fall. Oj! Ville! Mm? Där var det några lediga plots. Vadå? Här är fullt, här är liksom inga. Vadå, inte är det fullt här inte för... Eller men det är alltså... Det är i alla fall några... Jag vet inte hur jag tänkt med det här huset allvarligt. Inte jag, jag tänkte bli en massa skitstål. Så kommer säkert ta hela dagen, eller hela natten. Vänta, jag måste bara dricka lite. Jag ska bygga det här huset bara för att muppa. Nu går det. Sätta in på taket då. Om ni hör TV:n i bakgrunden så bryr jag inte om den. Nej. Kan du stänga av den? Det är fan det man gör. Det är för att börja. Jag! Jag vet, inte, vad vet jag... inte du hur man stänger av en TV? Men du måste stänga av den TV:n. Annars är jag ganska bra på en TV. Vill den här gången jag ska stoppa mig bakom mig? Jag har bara lite kvar, typ hälften. Okej. Jo, typ hälften kanske. Hur går det för dig då? Vill du vara vit? Japp, Simon hemma igen. Simon? Sigge. Vart är han för? Han är hemma igen, sa jag. Men jag sa att han var hemma. Du frågade om han var hemma. Visste du det förresten? Han skrev det på Facebook. På hans lag, eller? Ja.
Wow. Jag tänkte, för då ska jag... That lag. Vill du, för då ska jag uppdatera mig till X-Playmon. Wow, vad det laggar! Vad är det? Ja, det laggar inte lite. Det blir något. Eller mörkt. Men jag undrar om det går jag timeset. Du har så jävla många Bond. Kids. James Bond. Ja, men det är inte jag som är, det är inte jag som är X-ray. Jo. Va? Jag använder inte det. Inte heller. Eller nej, vänta, nej. Jag, vänta, jag tog bort det. Au. Ja, men jag ska ta bort det efter videon. Sebbe har gått från noob till mindre noob. Yeah! Han har skyllit på mig för att min dator laggar som helvete ibland. Han använder oftast X-ray. Inte för att han använder det så ofta, men han använder det bara för att få bort det här lagget. För om du... Det känns att det blir som att man reloggar när man sätter av på och stänger av det. Så det är faktiskt ett tips om ni har datorer som laggar mycket. Ladda hem X-ray. Ni behöver inte se er som fuskare, utan mer som problemlösare. För yeah, det hjälper faktiskt till massa jävla lag. Oh my god, vad mörkt det ska bli! Ser du lite fattiga då? Ja, men är du skön eller? De har lyckt upp mer än halva jävla stället. Jag ska göra några hål också så här. Är det där så mycket som du ska göra eller vadå? Vill jag ska göra några så här hål också. Så det kommer komma upp så lite lyse på stället. Nej, falla. Så vi får två. Ah, Hotel Franco får Epic Skin, okej. Okay. Ville det vara 1, 2, 3, 4, 5 rader kvar. Och typ kanske 100. Undrar hur stor en sån här plott är, jag har aldrig räknat det. Jag tror en 100 gånger 100. Tror du? Ja. Jag kan räkna. Åh, vet du hur jobbigt det här är? 100 gånger 100, och jag är typ snart klar, man. Nej, jag orkar inte räkna. Räkna. Är du skön, eller? Men om det är, den är som ett kvadrat, det är bara att räkna en sida. Mm, jag vet. Vill det bli mörkt eller? Alltså, är du skön eller? Snälla! Men ta dem. Du har lite att ta bort sen. Ja, sista raden! Vill du njuta av det sista ljuset? Nu ser du aldrig solen igen. Det här är bara en liten byggvideo där vi typ leker och bara skämtar. Helvete vad mörkt vart. Nej, menar du? Jag tänkte upp hela jävla platten. Plotten. Kloffen. Tog jag fram till den där? Plakadonen. Mongotsonden. Jag fortsätter nu på mitt bygge. Ditt bygge, ska du bygga ett jävla skepp där uppe eller? Jag tänkte bygga ett flygplan. Just det, jag kommer ihåg på den här, en annan server. Nej, det kanske var den här när jag byggde första jävla. Jag byggde så här, det. Jag tror det var den här, för vi körde World Trade Center och när ett flygplan kör in, ja, i det. Den, och så byggde jag hur mycket era flygplan som helst och byggde hela det här skeppet från The Avengers. Hur många kan man bygga på den här? Det är väl 100 gånger 100, så det är 100. Det är 100 gånger 100 gånger 100 i så fall. Nej, jag är uppe på 150 nu. Ja, men det är väl på... Jag står på 65. Då kanske 90 bara. Okej, okay, jag tror att det har tagit lite långt nu. Flyg upp och kolla. Det där många blocks. Wow. Det här är taket. Jag ska kolla hur högt upp. Eller man kanske kan flyga högre upp, men man kan bygga. Ja, man kan flyga upp. Eller vadå, kan man inte bygga mer än sådär? Jag kan bygga längre. Jag orkar bara inte. Nej, det är trä. Du kan flyga i så fall. Du vill upp längre. Wow, vad högt upp man kan bygga. Oj, oj, oj. Jag tar bort allting. Jag är redan förväg. Fan, vad fejla. Alltså, det här kommer vara över typ tredje våningen sak, tror jag. Det här är bara... Oj, vad lägger till där. Det här är bara ett litet hus. Jag ska bygga ett hotell sen. Nej, palla. Jag håller på att bygga ett hotell. Big hotel. Heter det, förstår du? Ja, då får du bygga det där stora. Fan, Ville. Vad? Fattar, jag ska göra det här och sen vägg.
Ja, hur länge ska du vara uppe? En timme till kanske. Är du helt skön eller? Det tar kanske en timme att bygga klart det huset nu. Eller några dagar. Där. Oj! Hur går det med ditt bygge då? Färdig med taket ungefär. Nu är bara... Bara taket. Grunden. Jag bara klart taket fan. Jag håller fan för att göra hela hotellet här nu. Om ni undrar nu vad jag ska göra, så ska jag sätta redstone facklor. Jag ska sen ska jag sätta sån här redstone lamp. Jag ska se hur det blir annars tar jag bort. Jag lägger såklart IP:n i beskrivningen och gå gärna in på den för den verkar vara väldigt rolig. För det finns massor att göra. Det finns massor av olika slags. Det finns någon HG. Ja, ni hittar ja, det mesta. Allt möjligt. Vad ni nu känner för. De har, ja. Det mesta. De har det mesta. De har det mesta. Vill du komma upp och kolla hur mycket bytter det? Nej. Jag måste bygga för... Är det någon överraskning eller? Är det mycket? Ganska. Åh, det är asjobbigt. Oj. Jag tror att de kommer att kolla på vår så här, de grannarna. När de kollar på det kommer de undra vad jag har byggt här. Hur jag ens orkat det här. Nu kör vi. Fan, det känns som det där, inte det? Vapen och sånt, mamma. Mm. Musikal. Musikal med vapen. Boom, boom. Boom, poch, boom, la, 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 boom. Okej, jag kommer. Vad är det? Jobbigt, va? Jävla röt block. Fan, vad det är jobbigt. Det hjälper. Varför bygger du med dian nu och sen emerald där ner? Åh jäklar vad jobbigt det var att kolla på. Åh emerald. Det är golv. Ja du, jag har nu taggat att göra en sak. Sätta glowstone i taket. Mm. Är det golvet blir det ju för dig. Jag vet inte, jag kan köra något random till golv. Man vet aldrig. Jag sätter glowstone lite här var. Vill jag? Nej. Du vet hur mycket jag har jobbat för hotellet. Nej, men alltså under. Ja, det är ett hotell som man måste flyga upp till. Ett flygande hotell. Ska jag göra vingar på den också? Jag flyger runt riktigt också. Åh, oh, taket och golvet var det jobbigaste. Inte för att det hjälpte så mycket, men... Det är kanske en tredjedel av taket, kanske lite mer. Två fjärdedelar, säger vi. Nej. Två fjärdedelar. Sebbe säger här att han gjort två fjärdedelar. Två femtedelar har gjort. Två femtedelar? Nej, jag vill ha fan ingen aning. Måste bara dricka lite. Åh! Jävligt, det där skulle vara dubbelt så snabbt och fan du hade hjälpt mig. Ja, men jag håller på att bygga på värsta lyxvillan här. Ja,
men nej, där kan det bara en bo. Mitt hus är en bo som skulle jag vilja. Det här är ju mitt hus liksom. Vad fan vill du ha det gjort? Du ska göra typ en gubbe med glowstone här under istället. Gör det själv. Jag orkar inte. Jag tänkte bygga klart kälsen till dig. Men alltså vad fan, du jävla pranker! Visst att det är mitt. Sluta pranka mig. Jag tror jag får det till prank. Eller plank. Åh, kolla killen, du är uppe i mitt hotell. Han var coolt. Va? Kolla. Jag sa att mitt hotell skulle börja strömma in när som helst. Vart är han? Längst uppe på taket. Tja killen! Va? Ja, det här. Nu flyger han iväg. Flyttar honom. Jag med. Kom tillbaka då. Han åker ner hit. Nej, vi har hus. Åh jävlar. För han måste ha. Nej, det är stormannen. Han är stormannen. Alltså han tror till stormannen. Ja, han är stormannens skin. Det är till killar. Jag har stormannen. Det är inte en till kille. Va? Ja, han, stormannen. Jag såg inte honom först. Det är hans hus, Ville. Jag vet. Det är bådas. Nej, eller jo, kanske. Jo, där är. För båda byggde väl? Ja, de var typ grann till oss. Eller, ja, ungefär grann. Den här videon kommer bli så jäkla lång, alltså. Du, vänta, vi ska göra två saker. De bara, shit, kolla hans hotell. Fan, vad stort. Det var så långt in. Så, ja, fan, alltså, vi kanske borde bättre än det här som vi har gjort. Det är ganska litet ändå, jämfört med honom. Så det är liksom. Men jag är ju död. Hur kände jag tänkte jag här? Mitt hotell, det var 20 000 block, så. Vill du gå det? Bra, jag måste bara tänka hur jag ska ha hus då. Tippi får sex. Vem? Tippi jag får sex, by the way. Vad skrev han? Vänta, jag såg by the way, först. Only tippi if you are really dirty. Jag läste bara den första. Du vill inte läsa mig, eller? Say 1, 2, 3 if you have a club. Green potion of healing. Wow, amazing. I want a t-shirt. Miss Fortune. Miss Fortune. Ta hon? Nej. Ta hon. Vill jag stå klara taket? Ska jag göra någon gubbe? Och glömt att ska jag göra någon gubbe på taket. Wow! Hitta någonting jag ska ta. Jag gillar ordet till den här också sen. Jag kommer att köra det för att må. Orde? Mm. Så kan jag hjälpa mig med hotellet! Ska hjälpa mig med hotellet? Jag hoppas det! Jag får hjälpa med den skiten! Men ska bli klart det själv, det kommer fan ta lite timme, vet du. Ja! Du vet, väggarna är större än taket och golvet. Jag tror att de är lika breda men längre. Det är som en sån här stor rektangel medan taket och golvet är stort kvadrat. William, det är fem block till mot taket. Det är fem så här rader till. Fyra. Oj, jag fäller lite. Nu är det tre. Så två bara. Oj. Två! Jag hoppas att du tar bort glowstunden. Nej. Varför är det bort då? Glas. Fan, det var bajt. Sista råden du ville. På taket? Mm. Vill du ära sig lite sista blocket? Nej. Här sitter han lite. Det sista blocket på taket. Han är klar! Han är klar! Med typ det andra delen av hotellet. 8 delar kvar. Vilka? Så. En fråga. Varför sjunger du alltid om att du har skottsäker bäst hela tiden? Det gör jag inte.
Du kanske är fett gangsta, men vara fett gangsta är väldigt töntigt. Men jag jobbar på dagis. Hur gangsta är det? Okej. Okay. Nej. Ni som kollar på det är så ta bort den av. Nej, jag bara skämtar. Flank! Vill jag veta hur jobbigt det här, ta bort det. Ja, du kanske borde sätta dit lite också. Men fan skulle jag göra det? Jag tog bort emerald. Det var bara för du satte dit. Men vad fan gjorde du på mitt golv då? Vadå ditt golv? Du ser ju ingenting, sitter ju under. De som kommer upp ser det. Jag trodde du skulle ha en hiss upp. Fan, jag tycker jag skulle ha en hiss. Det är lätt, vattentransport. Fan, han har inte hängt i 1.6. Skulle jag fan göra en pistol och skjuta dig? Och 1.6, det finns inte pistoler i 1.6. Jo. Va? Ja. Nej. Jo, någon känns en sniper. Jag vet inte, jag kanske gjort en sån här jävla. Funkar det bättre? Mm. Men att det är lagger och sånt, det kan ju vara uppkopplingar. Ja. Ni får spela typ för 20 minuter till. Ett bara nu och kommer sen. Mm. Ja. Att det är jobbigt imorgon och kommer upp. Mm. Men mamma bäddar åt dig, eller? Mm. Ja. Mm. Ja. Men först det här tycker jag det kan vara öppet här på sidan. Okej. Okay. Ja, men annars får ni ingen luftställning. Nej. Det blir varmt. Alltså. Ja. Det är ingen mygg här inne nu heller, va? Ja. Vi tog lite sprit. Ja, man tar inte så mycket av det. Nej då. Va? Nej då. Vi har ju rad eller? Ja. Vad vill jag? Ja. Okej, jag ska göra väggen med glas och vad mer? Det var en plock. Du Sebastian, se till att du får kissa och sånt där. Ja. William, du vet att du är ingen pinkelink i ett mål. Okej. Vi är... Vad är det jag säger? Ja. Ja. Inte kissa på ett mål. Nej. Ja. Det är skit att ni gör det lite. Ja. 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 Det tror jag. Men... Men det gör inte. Det är så var det igår för första. Vill du veta vad jag ska göra? Jag ska göra ett zoo också. Det ska du inte. Master of Monsters och allting. Vi vill använda potions ju. Det är ingen potion för det första. Jag tror ni flaskor då. Hör du? Vad? Jag tog åt dig. Vem är det? Jag tog åt dig. I verkligheten eller? Jag vet inte. Så det var en hörna annars. Är det bara eller kan inte du sätta ut mobb? Det är för att man har inställning och går bort den, tror jag. Nej, det är inte vi. Vänta. Det är ju själva. Jag vet inte om du går bort det. Jag tror du ska ha för svår, på svårast grad. Men vilken, det är ju... Nej, det var inte ofta så här, det var så här. Inställning och svårast grad. Fredrik, lätt, normal. Är du där uppe? Nej. Ja.
Nej, tack. Jag tror inte det går för luft, men jag tänker iväg till andra bar. Skapa. Jag kan hjälpa mig att ta bort dörren i mitten här. Skapa elmen. Det var bra också, gratis. Det känner jag som det var. Titi! Nej, inte här. Nej, gör inte det allvarligt. Det gör jag inte. Är du här uppe? Jag får mycket tull. Mycket tull, tullar du. Har några år sedan det är klart. Jag är glad för att det inte blir som den gamla tiden. 2030. Va? Det blir 2031 istället. Tiden då blir klart. Datumet. Då vi räknar med att det ska bli klart. Nej då, det blir nog kvar klart 2014. 2015 är det skönt. Och jag klarar bara, jag är klar. Och du bara, yeah, jag blir färdig på mitt hotell på Minecraft. Så gamling, bara, jag är klar. Då tar du sådär bara. Okej. Okay. No mystery. Åh, oh, det är jobbigt. Iron blocks och lapis lazuli block. Raitan och Titan. Jag vet inte om jag kommer lägga upp den här för din säkert så. Men den blir lite lång. Mm. Så jag kommer inte att kunna få den i HD. Det har jag inte kunnat få på de andra heller, bara för att jag failat lite. Känns som att det är skräckfilm på TV. Det låter som det. Vet du hur man byter kanal då? Det är något jag inte har tänkt på. Nej, jag tror att det är en krigarfilm. Oj, vad gör jag? Kan du byta kanal snälla? Ja. Läskigt. Ja. Va? Kan du inte? Låter vara fett läskigt.
Alltid jag som ska bygga pooler. Jävlar, vi fastnade på det här. Va? Vi fastnade på det här. Vadå? Men jag hade tänkt avsluta den här videon nu och kanske fortsätta på något annat pus. Jag kommer fortsätta bygga och... Vi kanske vill sätta på en del två då. Utveckla och just där, avsnittet ska nu heta... Vi kan sätta på en del två. Jag vet inte vilket avsnitt det är. Och sen är det vad den heter och sen är det del 1 och sen kommer det bli del 2. Kanske blir del 3 på det här. Det här är då creative. Ja, vill jag ska sova hos mig imorgon också. Så då blir det del 2. Vi gör några videos. Det är lugnt. Sen lägger jag upp dem. Och vi, nästa video kanske vi kör med några kompisar också. Ja. Så, slutat. Nope. Ska bara. Det är bra att säga. Jag ska bara bygga färdigt poolen. Du. Det kommer bli ett problem med den här poolen sen. Vadå? Vill du pool? Mm. Men jag avslutar väl nu då och... Hallå? Mm. Kommer du? Vi ska avsluta. Okej, vänta lite. Vad kan du? Vi ska stå här. Fråga inte vad jag gör, jag ska bara göra det här i avslutningsringen. Fan det? Gud, det var ärligt, det ser helt stört ut när det är ett sexuparket jag har. Nu kommer... Åh, det kommer killen, vill du avsluta med oss eller? Yes. Ja, titta, han vill komma och avsluta med oss. Vad trevligt. Kom då. Kom vänta, då. Jag är inte färdig än. Hör du killen, kom då. Nu. Det var en random kille. Kolla uppåt då. Kolla uppåt. Jag så, hejdå! Wow.